Bergsåker Tips TV. Hej på er igen. Tips TV Bergsåker laddar om för en ny tävlingsdag fredag kväll med V5. Nästa vecka blir det hett om öronen för oss att tillverka två travspeglar, men det är V86 på onsdag och V64 nästa fredag. Men det är utmaningar som gäller i livet, och jag måste börja med att säga grattis till både Svante Båt och Robert Berg. Robert som vann med Nahar på ny världsrekordtid på Solvalla i lördags inom V75. Stenhårt tempo och Nahar var bara bäst. Sen tog Svante Båt ytterligare en V75-seger också. Och det är kul att våra framgångar fortsätter. Inte den klassen kanske på V5-man på Bergsåker på fredag kväll naturligtvis. Men några små guldkorn har vi hittat, och dessutom ska vi bjuda på ett riktigt kul lopp från 1994 som avslutning. Men vi börjar med första V5-man som jag ser två sträckat för, två Telmino Lies. Och det gör jag inte på grund av insatsen i lördags på Solvalla som, den var väl så där. Vi gick fort hela vägen, jag tror inte det passar Telmino Lies. Och dessutom så är det 1600 meter och korta häcken, och det kan ju definitivt vara en fördel. Nummer 4, Flo Starter G, var med måndags kväll på Umeå. Fick avancera fram till ledningen, 2500 kvar. Och höll undan i en tätt slutrid, det gick 14 sista varvet. Ingen bra distans, men min tanke är ju då att kanske 5 West Side Story, som vi har bilder från Eskilstuna senast. Det var Västerbo Fantast som vann det loppet, och Maverick Man är invändigt upploppen ner här om West Side Story. Det går fort till slut. Robin Jansson körde ju Maverick Man, och som ni ser Robert kör ju West Side Story. Det gick ju våldsamt fort sista 300, under 13 sista 500, och då är det ju svårt att ta någonting. Men det känns att han bör nog få ett snällt lopp på Esta Isori, även om det är naturligtvis helt klart ett lite enklare motstånd. Men Telmino Lies i ledningen och Robert måste köra en Esta Isori utvändigt. Kan ju en sån som Flowstarter G komma in i matchen sista 100. Men normalt sett så kanske det är lika bra att spika Esta Isori, men jag garderar. Ändå tyckte jag att prestationen var bra på bilderna som vi såg. I V5-2 så är det ett E3-bonus, triumfslopp för stol. Känns ju lite vidöppet. Vi börjar med två Sillekrofter som Daniel Wejeslin körde senast. Det gick faktiskt 15 sista fem i det loppet, och Serious Try, Henrik Svensson, tågar ju undan i ledningen. Men Daniel som är på innerspår genom hela sista kurvan in på upploppet, så försöker han hitta en lucka, men det är svårt att ta sig någonstans. Och ja, jag tror han har absolut varit ett par hack längre fram om han har fått fritt. Och det känns väl som att han har haft möjligheter att göra det om det har blivit bara litet mera glögg där sista 50. Jag står över 3 minus Kurt Mini. Kan ju vara fel. Jag tyckte den höll hyggligt senast, men har varit lite vek. Det har ju varit faktiskt lite snack från Pilström så att den är bättre, och det kan den få visa nu då. Men jag tog med nummer 5 X-Ray, jag tog med nummer 6 Ima Regina som senast skötte sig och vann lopp ifrån ett utvändigt läge på Östersund som var bilder på. Skit i bana och tiden säger ingenting egentligen, men den här är ruggigt bra för klassen, berättar man från ägarhåll i samband med att hästen hamnade upp hos Lars Wikström. Jag träffade Ingemar Alin då nere på Hagmyren. Och jag mötte ju här då Bumpy Cici bland annat för Thomas Pettersson som blir 4, och Ella Ruda som sitter lite längre ner med Henrik Svensson. Men Ima Regina avgör strax före mål på ett bra sätt. Sköter hon sig, då tror jag att hon springer någonstans mellan 16 och 17 definitivt. Men här är ett öppet lopp att ta och kolla igenom i arkivet, så kanske hittar en ytterligare god sak. Men för min del så tyckte jag det kändes ganska bra på dem där. Det är naturligtvis miniskört minne som jag inte riktigt har tankar om att varför jag släppte den här jordsystemet. Men den kan ni ju plocka med själva då. I den tredje avdelningen jag plockar med är 2 Global Millionär. Bra läge igen nu för att ta ledningen. 3 Krusov och 4 Robert Salvation möttes på Östersund senast. Och Robert Salvation har vi bilden från start. Jag tror det finns ingen i det här gänget som kan vara ens i närheten och ta ledningen av Robert Salvation. Sen fick han ju bestämma lite grann Thomas Pettersson. Det var Navarone som kom in mot upploppen, men fick ju gå kanske lite för lång speed den dagen. Orkar inte följa, och Robert Salvation går ju väldigt enkelt undan. Krusov gör ett anständigt lopp också som 4. 5 Sanna Gerona hade mycket otur i Gävle senaste starten med positionerna.
När den väl fick fritt, då hade ju de som vann rymt och ettan och tvåan, men avsluta bra. Bra läge den också. Och sen har jag lite bilder på nummer 11 Tricky Track som blir min femte häst i den avdelningen. Det var Östersund när Robert vann med hästen. Då hade den någon längd fram till ledande häst genom sista kurvan. In på upploppen vrider Robert på och den går undan på ganska säkert sätt. Dessutom bra igen starten efteråt som tvåa på 14-8 och jag tycker att det här ser ut som en bra chans trots läget. Robert kommer säkert att vinna ett par till lopp på fredag kväll, men Tricky Track har ju läget emot, så Robert Salvation är väl hetaste motbudet. Spik i den fjärde avdelningen på nummer 13 Rubus, och Rubus, det är faktiskt en av sådana här förvandlingsnummer. Vi tittar på loppet från Östersund senast och då var ju Malin Byden på, ner till ledningen varvet kvar, men på något sätt bröt hästen ut igen och går ju andra spår hela loppet. In på upploppet så kopplar den ganska enkelt grepp och Malin sitter ju fin och åkandes in mot mål och kostar till och med på, så klappa hästen och tacka för ett gott dagsverk, och det vill man säkert hålla med på. Rubes har ju ett springspår där bak och den är ganska startsnabb. Jag tror att den går en 28,5. Galerar ni så glöm inte bort Tre Halsta Bamse som var väldigt stabil nere på Bollnäs senast, och jag tyckte inte han körde någonting heller på upploppet, Mats Jonsson med hästen, för att han ledde på Skellefteå då och fick lite tryck sista 100 där och då slängde han sig galopp och det är fina pengar som försvinner. Tredje häst, andra i reserv utanför mig på nummer 7 Fjällivar som vi såg på Bergsåker gå en lång speed på sista långsidan. 29 fart från 800 till 400 meter kvar. Sen blev det pysbunka och jag tycker att kuskförstärkningen är remarkabel i och med att Robert Willensson kanske kan köra den här hästen på speed på lite annorlunda sätt och köra sista 300. Men Rubus blir spik för mig. Sista V5, där kan vi i alla fall nöja oss med tre hästar tycker jag. Vi börjar med två Prima Igel som var till Eskilstuna senaste starten. Den första starten för Robert Berg och hästen kom upp utvändigt genom sista kurvan. Upploppen ner, krigaren ordentligt mot den som Björn Goop ledde med. Och Prima Igel och den som vann avslutade faktiskt i 13 svårt sista 500. Riktigt positiv, och jag tror att Prima Igel kanske inte indirekt kan vara med och köra om någon ledning, men jag tror att det är bästa hästen till slut är min uppfattning. Men jag garderar ändå med fem Mr. Concept som kom bort senast idag i ett långlöp och lite dålig bana. Då var det så varenda gång. Hoppas väl på lite bättre väder till fredagen och kanske lite kallare för Håkan Skoglund. Stel då. 2-8 Ave Maria var ju med senast och jag tar med en gång till. Kommer in i första kurvan så galopperar hon och försvinner ju ur bild, och sen har vi bilderna 1300 meter kvar, då är den ju fortfarande 40-50 meter efter sista häst. Sen gick hon bra till slut och var väl med i klungan där faktiskt, och har han velat kört Henrik Svensson så tror jag faktiskt att hon har varit väldigt nära de som fick pengar, men fortsatt bra form, uset läge, vi får väl se var han hamnar, men jag betalar för henne nu 2,5,8 i V5-5. I lopp 9 som är ett V4-lopp så min lilla D, det är nummer 10, Stjärnemaj. Avslutar bra på Gävle senast som 4 och dessutom ganska stabil och travsäker i de här två senaste starterna och dessutom perfekt inmatchad på pengarna. Jag lovar en liten gammal bit, höjdarbit att visa. Det är så att den här veckan har Lennart Forsken, kusken, varit hälsa på oss. 2700 segrar, 25 000 körda lopp, många härliga minnen som han berättade om på Bergsåker på tisdag kväll. Tycker att han körde en kanonhäst, och det är för 20 år sedan vi visar Copenhagen Cup där bland annat Copiad var med och då Bolets Igor, och ni får höra den danska referenten berätta om det här loppet. Tycker det är kul att hota upp med så här gamla lopp, och även om Nahar gick världsgård 10,5 i lördags, de var bra de hästarna som var med på den här tiden också. Ha det så bra och lyckosamt. Slutet på veckan, Bergsåker fredag kväll, och sedan så hoppas jag att vi hinner färdigställa två stycken travspeglar nästa vecka. Ha det som vanligt riktigt kul.